Hej, Mikael här. Jag ska visa en låt utav The National från deras senaste album Trouble Will Find Me. Låtens namn är I Need My Girl. Man behöver capo i band 3. Och låten består i huvudsak av 4 olika ackord. Och det första ackordet är ett A-moll. Det blir egentligen ett klingande C-moll då. För detta A-moll, pekfingret, band 1, sträng 2. Långfingret, band 2, sträng 4. Och ringfingret under långfingret, band 2, sträng 3. Så drar man ifrån femte strängen och neråt. Växlar sen till ett F-maj 7 och då behåller man pekfingret i långfingret, band 2, sträng 3, ringfingret, band 3, sträng 4. Och drar ifrån fjärde strängen neråt nu då. Och för att ta nästa ackord C lyfter man bara upp långfinger till fjärde sträng, band 2. Och ringfingret från fjärde sträng till femte på band 3 då. Och då får vi ett C-ackord. Och ni drar ifrån femte strängen den här gången. Sen behåller jag pekfingret i hela låten igenom då. Så pekfingret ligger kvar när jag gör ett G-ackord. Och G-ackordet spelar jag inte med grundton, inte med G på översta sjätte sträng. Utan med ett B då, eller ett H. Andra bandet femte sträng i botten då. Plus detta C. Och man drar alltså ifrån femte strängen. Så vilar varje ackord i 4 taktslag innan man byter till nästa. Så jag börjar med A-moll. F-maj 7. C. Och så H i botten på ett G-ackord. A-moll. F. C. Och G. Anger and I am grounded. David says that I look taller. I can get my head around it. I keep feeling smaller and smaller. I need my girl. Sen om vi går till högerhanden då så spelar de ett arpeggio på följande vis. Tummen, pekfinger, långfinger, ringfinger. Tillbaks, lång, pek och sen tumme och långfinger. På det viset. Allra först tummen från femte sträng, pekfinger tredje, långfinger andra och ringfinger. Spelar ut hela handen alltså. Tumme, pek, lång, ring. Följer strängarna slaviskt. 5, 3, 2, 1. Går tillbaka den vägen ni kom. Lång, pek. Och så vänder långfingret så det går upp igen. Samtidigt som tummen spelas på fjärde sträng. Så lägger de till då slurs eller legaton i vänsterhanden med lillfingret.
Så medan man spelar den här arpeggiofiguren i höger hand så drar man pull. Första sträng, andra sträng på detta vis. I don't know.